Idag är det den andra söndagen i fastan och dagens tema är den kämpande tron. Nu får vi lyssna på kyrklockorna som kallar oss till gudstjänst. Läser från Matteus evangeliets 15 kapitel. Från Genesaret drog sig Jesus undan till området kring Tyros och Sidon. En kananeisk kvinna från dessa trakter mötte honom och ropade: Herre, Davids son, förbarma dig över mig. Min dotter plågas svårt av en demon. Han gav henne inget svar. Då gick hans lärjungar fram och bad honom: Säg åt henne att ge sig iväg, hon går ju bakom oss och ropar. Han svarade: Jag har inte blivit sänd till andra än de förlorade fåren av Israels folk. Men hon kom och föll ner för honom och sa: Herre, hjälp mig. Han svarade: Det är inte rätt att ta brödet från barnen och kasta det åt hundarna. Nej, herre, sa hon, men hundarna äter ju smulorna som faller från deras herres bord. Då sa Jesus till henne: Kvinna, din tro är stark. Det ska bli som du vill. Och från den stunden var hennes dotter frisk. Så lyder det heliga evangeliet. Det brukar sägas att Gud är evig, oföränderlig, allvetande och allsmäktig. Den bilden av Gud stämmer, men den bjuder inte in till dialog.
Gud blir med denna bild annorlunda och oåtkomlig. Idag får vi se en annan sida hos Gud när Jesus pratar med kananeiska kvinnan. Under samtalet ändrar Jesus sig. Det är lite oväntat. Han ändrar sin uppfattning från att först inte svara på kvinnans tilltal och att argumentera emot hennes önskan, för att till slut gå henne till mötes och bekräfta hennes önskan och tro. Jesus visar den öppna, varma och personliga sidan hos Gud. Den evige och oföränderlig guden smälter ner i samtalet. Kvinnans tro är verkligt värdefull för att hon har fått kämpa för att den skulle bekräftas. Det vi får kämpa och arbeta hårt för får ofta ett större värde. Jesus förändras i kampen med kvinnan. Han besegras av den starka tron. Och det förändrar henne. Jesus såg inte människor som exakt likadana, utan han såg enskilda individer som är värdefulla. Han la mycket tid på de som var utanför den vanliga gemenskapen. Kananeiska kvinnan var en av dem. Jesus har tid med alla livsöden i samhället, och det skickar ett budskap som är fyllt med glädje och hopp. Det kan liknas vid att små rännilar av smältvatten sakta tinar is och snö i sin väg. Hur många tvingas inte leva i utanförskap? Hur många kämpar inte med tron på Gud? Finns Gud, och varför skulle Gud bry sig om mig? Kyrkan måste fortsätta öppna famnen för alla människor och tålmodigt bry sig om människors livsberättelser. I möten med människor målar Jesus ofta upp en bild av sig själv och Gud. Jag ser den öppna och varma famnen som får präglas av tålamod, kärlek och att inte ge upp. Den famnen bär den kämpande människan och tron. Det känns viktigt att göra Jesu hållning verklig i en tid då det är viktigt att allt ska vara så effektivt och storskaligt som möjligt. Enskilda personer blir lätt ett färglöst personnummer i mängden. Varje människa som kämpar och längtar är värdefull. Jesus hade alltid tid, även om hans tid var knapp. Han kunde låtas påverkas och ändra sig, vilket gör bönen öppen och förutsättningslös. Amen. Och nu ska vi be vår förbön. Gud, ibland innebär tron på dig en kamp. Många människor har ropat till dig ur djupen av sitt lidande. Nu ber vi för alla som lider av nöd eller sjukdom eller har förlorat någon vän eller anhörig. Vi ber att pandemin snart ska få ett slut så att vi återigen kan mötas ansikte mot ansikte. Vi ber för att vår församling snart ska kunna kalla till gudstjänster med fysisk gemenskap och till nattvardsfirande. Vi ber om ork att hålla i och hålla ut. Vi ber om ork att hjälpa andra att hålla ut. Visa oss idag vem som behöver vår hjälp nu. Gud, du finns hos oss i vår kamp. Tack för att lidandet inte har sista ordet. Hjälp oss att stanna kvar i din närhet. I Jesu Kristi namn. Amen. Och vi ber nu tillsammans Herrens bön.
Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Idag tas det upp en kollekt till pastoratets diakonikassa. Alla av oss kan någon gång behöva ekonomisk hjälp. I första hand är det förstås samhället som ska ge den hjälpen. Men ibland fungerar det inte så bra. Då finns diakonikassan som är kyrkans sätt att visa medmänsklig omsorg. Den här hjälpen kan bestå i en matkasse, en vinterjacka, nya skor, en julklapp till jul eller ett badkort till sommaren. Du är välkommen att vara med och ge den gåva du kan. Inget bidrag är för litet, inget är för stort. Tack för att du vill ge. Enklast är att swisha och numret ska komma i bild nu. Tack ska du ha.